Uppgift nummer fyra. Två tärningar kastas som ni ser här nu. Ni känner igen den här. Finns i er bok. Jag tog den igen därför att jag tycker att den kan hjälpa oss att svara på de frågorna som vi har. Vi kommer att lösa. Två tärningar kastas. Och vi vet att en tärning är sex sidor och en till som är sex sidor. Så har vi 36 möjliga utfall då. Vad är sannolikheten för poängsumman 12? Så har vi bara en ju. Ja. Bara den här som har poängsumman 12. Så har vi sannolikheten att summan 12. Så får vi bara en av 36. B. Hur många gånger kan du förvänta dig att få poängsumman 12 om du kastar två tärningar 100 gånger? Så har vi 100 stycken sådana. Multiplicerar en av 36. Så vi dividerar eller multiplicerar då 100 med 1 och sen dividerar med 36. Så har vi... vad har hänt med min miniräknare? Okej, nu. 100 dividerar med 36. Så har vi 2,8. Ungefär 2,8. Och då säger vi cirka 3 gånger.